Så där. Idag tänkte jag skörda lite potatislök. Det ska ju egentligen göras enligt traditionen på larsdagen den 10 augusti. Så jag ligger lite efter och det ser ni här. Blasten börjar se lite trött och deppig ut. Men jag tänkte att ni ska få se hur det kan se ut. Potatislök är ju rolig för den är lite som vitlök. Man sätter en klyfta, eller en lök i det här fallet. Och sen så får man liksom upp, de växer som i ett kluster så här. Man får upp ett helt knippe. De börjar lossna av sig själva, men i vanliga fall så sitter de ihop så här så får man dela på dem själv. Så det kan jag varmt rekommendera, potatislök. Jättetrevlig gröda som är väldigt lätt att förvara också. Man har den bara i vanlig rumstemperatur i en papperspåse. Brukar jag ha i bokhyllan i vardagsrummet. Så håller den sig till nästa år. Så man sparar de största och finaste som utsäde till nästa år.